Hej vänner. Världen är fantastisk. Universum är underbart. 2023, visst känns det bra? Det känns bättre och bättre och bättre, tycker jag. Och vi ska göra oss av med det gamla. Vi ska in med det nya, ut med det gamla, in med det nya. Förändringens tid känns, va? Jag känner det. Jag känner att förändringens tid är det. Jag har väldigt skön känsla inför 2023. Även om det kommer vara mörka stunder på vägen. Alltså utveckling är inte alltid vackert. Det kan se för jäkligt ut. Och ibland blir det hårdare innan det blir bättre. Alltså ibland blir det tuffare innan det blir skönare. Ibland blir det mörkare innan det blir ljusare, så att säga. Jag tänkte prata om vattumannens tidsålder. Astrologi har varit i det närmaste klassat som vetenskap förr i tiden. Och då kallar man det för olika tidsålder. Vi har ju liksom astrologiska tidsåldrar under ett år. Men vi pratar om längre tidsåldrar, vattumannens tidsålder. Men vad är en tidsålder? Jo, astrologer hävdar att vår planet och livet på den går genom cykler eller tidsåldrar. Det finns 12 tidsåldrar, astrologiska åldrar, precis som stjärntecken. Dessa åldrar är baserade på jordens processionsrotation, vilket är en gradvis förskjutning i riktning av jordens rotationsaxel, där jorden har en svängande rörelse framkallad av tyngdkraft. Den vanligaste uppskattade tiden för tidsålderns längd, alltså det är olika de här, du vet, och de har inte i samma exakt samma ordning nödvändigtvis som vi har på året. Vi har varit i fiskarnas tidsålder mycket lång tid, mycket lång tid. Och vi är på väg in, eller om vi har gått in i vattumannens tidsålder. Och de här tidsåldrarna, de kan vara 1500 år, 2000 år, 2500 år. Det kan vara olika längder på de här. Om vi är i vattumannens tidsålder nu, och jag påstår att vi absolut klivit in, om vi har klivit ur fiskarnas tidsålder, det är en fråga, det är en fråga, det är olika. Vattumannens tidsålder är förknippat med New Age. New Age är betyder nyandlighet, och det är ju kanske ett ord som inte alla använder längre, för att det var mera 50, 60-tal och 70-tal och så vidare som man tog fram någon form av nyandlighet. Men det här, andligheten är egentligen inte ny eller gammal, utan mera klargörande eller inbakad. Religionerna bakar in andligheten i ett regelverk och kanske sätt att för människorna, för vissa människor att ha lite kontroll över andligheten. Och att som om andligheten inte var för, helt lika för alla. Men andligheten är helt lika för alla. Och nyandlighet borde kanske inte heta nyandlighet, utan snarare klargörandet av andlighet. Vattumannens tidsålder reglerar sådant som är kanske inte traditionellt, kanske lite mer otraditionellt, icke-likformat, upproriskt, ifrågasättande, tekniskt och vetenskapligt utvecklande. Upproriskt, ifrågasättande och tekniskt vetenskapligt utvecklande. Vi är i en väldigt hög teknisk framfart, vetenskaplig framfart. De senaste 20 åren så har det uppfunnits flera uppfinningar än vad det har gjort de senaste
200 åren innan det. Så att vi är väldigt nyfikna och vi är väldigt benägna att vilja veta. Va? Och vi säger ju som så här att vi påstår att vi vet historier och så vidare, att universum är 14-15 miljarder år gammal. Den här planeten som vi bor på som kan vara 4-5 miljarder år. Men jag påstår att vi kommer fram till någonting annat undan för undan. Och jag påstår också att den här tiden som vi har sagt egentligen alltid kommer sträcka på sig. Det kommer aldrig bli mindre i vår uppfattning. Det kanske har varit lite längre. Och så vidare. Och det menar jag på att det kommer man fram till. Vattumannens tidsålder reglerar också elektricitet och energi. Energi är ju en sak. Energi är ju allting som är. Elektricitet är ju en form av energi som är hanterbar eller inte. Lättare. Energi överhuvudtaget kan vara hanterbar för all del. Men elektricitet och energi är inte alltid exakt samma. Men jag krånglar till det. Energi är allt, men elektricitet är en del av det. Det här med högre frekvenser, det är att utvecklas, människan utvecklas, djur utvecklas, träd utvecklas, allting går framåt. Allting är i utvecklande lust. Högre frekvens. Unika saker. Det unika tas fram. Det speciella. Uppfinningar och demokratin kommer liksom föras fram. Rättvisan, humanismen. Det finns utveckling i sånt här. Och det kommer pågå. Va? Det pågår. Det som har skett de senaste årtiden påstår en del, vi kommer in i vattumannens tidsålder. Men då ska vi gå ur fiskarnas tidsålder. Fiskarnas tidsålder är mera, jag har lust att veta. Jag har lust att veta, befria mig genom kunskap. Befria mig genom kunskap. Och vattumannens tidsålder är mera, jag vet. Men Vattumans astrologiska uttryck är jag vet. Så att vi får, alltså vi är i upplysningens tid. Va? Vi har lust mer och mer och mer och mer och mer till svaren. Vi har mycket mera lust till svaren. Men lusten till svaren kommer från fiskarnas tid. Så fiskarnas tid har fejdar ut och vattumannens tid fejdar in. Och jag påstår att det inte är en överlappning som är på en dag eller någonting. Utan att fiskarnas tid, vattumannens tid, de överlappar varandra. Och pågår. Om vi är fullt ut in i vattumannens tid, det vet inte jag. Men att det har börjat är 100% säkert. Vi är på väg. I upplysningens tid. Vi får rätar ut frågetecken. Det gör vi hela tiden. Och vår lust och kraft till att komma in i vattumannens tid har kommit från fiskarnas tid. Där fiskarnas uttryck är alltså, jag vill veta. Och det är också uttrycket att befria mig genom kunskapen. Och kunskapens klargörande kommer nu i vattumannens tid. All kärlek till er.